Välkomna alla sportvänner till Borgarskolans stora friluftsdag år 1981. Här ska det bjudas på bland annat fotboll och höjdhopp. Men redan här ser vi väl att denna dag är ägnad helt åt sportens ädla konst. Jag tycker i samhället, i dagens samhälle, det är ganska komplicerat, men det är en bra fråga att lägga fram det så här. Men egentligen så skulle jag gå fram och göra så här. Är det så att jag skadade mig när jag skulle hoppa höjdhopp där borta innan? Jag kom lite snett, va? Du hoppade inte, du bara sprang fram. Ja. Alltså det finns olika versioner på den här storyn, men jag berättar nu min. Alltså, jag ramlade alldeles snett. Nej, men vad är det här? Vi förlorar ju. Och flickorna förklarar sig så bra. Det här måste vi få ett uttalande om, Anders. Ett uttalande? Jag säger bara skit! Jag säger att det hela är bullshit, alltså. Här kommer nu där sprang Felix Iraski med ett nytt gott försök. Jag är fyra. Vad blir det för? Och här har vi Karl Efans. Ola springer, nummer 21 får du honom sätta på bröstet, va? Nummer 21. Det är rätt tur, för jag hade inte varit fan i det. Och det är viktigt att du, för att du har den här. Alla dessa åren i fotboll, men till vår glädje vann flickorna i år som spelar en allt mera utmärkt fotboll, nästan av engelsk typ skulle jag vilja säga. Jag tog ju en mål, en straffspark där, eller ett mål, och det var ju inget annat att göra ju.